Flyger kanske. Ja. Kolla, så kommer de fightas här nere. Yes! Äntligen! Lilmix para M, alltså ingen stress. Satsen inte. Två är ballon. En till ballon. Åh! Så ja. Han verkar ha trampat i sjögräs. Tyst nu då. Åh jävlar. Mikrofonen också kanske, jag vet. Oh my god. Hade de rea på Dallastor. Vops, fan är det med om? Det är inte det som är roligt, jag tänker bara lägga spelarna då. Kan du göra det? Ma! Kör honom då! Okej, jag är med 50 match. Ma, kör du då, Ma? Jag kan inte se genom marken. Balja. Yeah! Han har en push. Alltså rör! Pistol! Nej, det var hejdå! Hallå, slå att Talja, jag ska droppa han! Ska droppa han en dig, så menar han bombe! Deppa inte! Alltså jävla grova! Har du beskrivit en ursäkt? Ja! Bara, alltså... Jag ska säga att det var sjukt inte med, men jag verkligen inte illa utan tänkte inte med bra barn. Det kom som inte, vänta. Ber om ursäkt, har du lärat till hela barn i flera år, det slutar. Det är alltså en bäst. Jag hade uppskattat att frågan har en chans. Jag har hoppats flera på ens fortal. Oh. Tack så mycket. Den har tränat bra. Usch. Fishing tight. Tackar. Jag har god fishing i Finland. Spray så mycket så. No. Ah, men kan ni hålla? Nej, no, jag bättre. Electric. Trippel mollo! Jag tror att man skulle säga att det här. Åh, missan polis. Jag sitter alls, siktar dit. 55 där, sandboxen. Ugle, vi sitter på bomben och väntar på knivar. Vadå då den är? Varför siktar han i mitten av sand... Nej. Adam, han dör 79. Adam! Yes! Ja. Du vet att jag... Vad gör vi grabbar? Helvete. Minus 30 mid, jävla vad Bobby satte mig. Det är dullet Frittan. Va? Ja, 100% han pushar alltid UG. En UG. Det är dullish. Ja, dullish. Nice!